Hallå där. Ja, älgolyckor, de ställer till stora problem varje år. Och olika länder har olika lösningar på hur man ska bli medveten om när en älg kommer utrusande. Det här är ett finskt förslag. Ja, det blir lite av varje idag. Och förhoppningsvis så kan vi bjuda på en och annan aha-upplevelse. Kolla Ingmar, du har något exempel österifrån. Finland har ju ingen större egen biltillverkning att skryta med. Men inte sällan så har de egna lösningar på problem som är lika aktuella här i Sverige. Det är på en övningsbana i Kuopio i mellersta Finland som traktens bilskolor byggt upp den unika anläggningen. En mekanisk älg. I vägbanan finns en givare som sätter fart på den datorstyrda älgen. Anläggningen har kostat omkring 75 000 kronor och meningen är att alla bilskoleelever i trakten ska få en halvtimmes träning på hur man undviker kollision med älg. Autokoulussa on saanut erittäin hyvä vastaanoton. Opettajat on tykänneet, että tämä on semmoinen aktiivinen opetusmenetelmä. Hyvä, pystytään konkreettisesti esittämään asiakkaalle, kuinka vaarallinen tilanne tämmöinen hirvi törmääminen voi olla tuolla tien päällä, kuinka äkkiä se tulee loppujen lopuksi. Ja asiakkaat, jotka on ollut sitten ajamassa, niin kyllä ovat ottaneet erittäin mielelle vastaan sen, että Herra Jumala, että hyvä asia, että tämmöisiä neuvotaan. Älgen som är gjord i naturlig storlek men i cellplast och väger därför bara 7 kilo. Man behöver alltså inte vara rädd för några bucklor på bilen. Och så här ska man göra om en älg plötsligt dyker upp. Bromsa och väja i samma riktning som älgen kommer ifrån. Äckiga så tuller. Ja, det där var inte så dum idé egentligen. Nej, det är ett ovanligt vettigt förslag tycker jag för att träna upp reaktionsförmågan. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.